Nu är det fredag. Jag har lagt mycket tid på den här frisyren. 4 dagar. Ja, jag vet inte. Det känns jättefint att gå med samma kläder en fjärde dag. Vi ska precis gå upp till den exklusiva klubben och äta frukost. Jag tror inte att någon kommer ens att lägga märke till mig idag. Jag har inget att jämna ut det här med än någon skrovborste till båten. Vårt bagage kom inte igår som lovat. Min väska är kvar i jävla det landet. Man ska inte säga att jag inte är på det landet, men i Tyskland. Nej, de kan inte skicka den. Det är inte komplett, nej, för sidan var nere. Vi har ett fysiskt papper på att väskan är borta. Nu är jag... Nej, jag är inte irriterad. Bara lite känslig på morgonen. Hej då.